Tolerance Extreme Mask är en fantastisk fuktmask som du kan använda precis hur ofta du vill när du känner att huden är fuktfattig, lite stram eller kanske lite narig. Den har enbart 7 ingredienser i sig och ingredienserna är gjorda för att efterlikna hudens egna fetter och fuktbindare så mycket som möjligt. Lägg den gärna till natten och sov med den för att få bästa resultat. Använd gärna tillsammans med kräm eller emulsion och cleansing lotion ifrån samma märke. Vi har inga konserveringsmedel i den här masken på grund av att vi använder oss av en steril förpackning där syre aldrig kan komma in och förstöra produkten.